idag skulle ske. Det har han väntat på i snart 71 år. Han tog över en killes kropp. Om det var någon som skulle se hans ansikte skulle skapa panik. Och det har han varken tid eller lust med just nu. Döden började gå. Visste precis vad han skulle. Han har besökt mannen flera gånger förr. Men i hemlighet. Det har inte han skulle besöka eller träffa honom. Eller sett honom. Men han har varit min nära vid några tillfällen. Längre in gränden såg mannen en yngling som försökte bryta sig i en bil. Han försökte gå rakt fram så han inte sett killen och brydde sig heller vad ungen gjorde. Killen slutade genast att bryta på bilen och blockerade stället vägen för honom. Mannen försökte komma förbi men var lönlöst. Han ställde sig framför ungen och bara väntade på att han skulle flytta sig iväg för han skulle passera. Ungen tog tag om mannens ena jackan. När mannen snuddade vid den svarta tjocka jackan kände Ingrid direkt att Karl Kåras började krypa upp längs ryggraden. Något var fel, det kände han. Han drog genast tillbaka handen och sprang iväg. Mannen som nu började få ont om tids var inte trots hoten. 10 minuter senare så stod han framför mannens hus. Så var målet för dagen. Hunden började skälla när mannen kom. Han sträckte ut sin bläcka när han får öppna dörren. När han var framme vid rummet gick han till 71-åringen. Han hörde en jämnpipande från en IKEA-monitor som fanns placerad på väggen. När han närmade sig sängen där 71-åringen låg började IKEA-monitorn pipa med allt längre mellanrum. Den gamle slutade andas och hans ögon slöts. Ett starkt bländande sken lös upp rummet och den gamle gav en sista blick åt världen och gick sedan in i ljuset tillsammans med döden och det ögonblicket försvann den gamle för alltid.